Hej och varmt välkommen till Skövde Pingst och denna temasöndag. Vid några tillfällen varje år så brukar vi lyfta lite specifika ämnen. Och det är inte alltid så att allting ryms i en predikan i en gudstjänst. Så då kan det vara perfekt att få göra det vi gör nu. Nämligen följa upp det med lite fördjupande seminarium. Och just idag så har vi den stora glädjen att ha Stefan Gustafsson här. Som är direktor för Apologia. Som är centrum för kristen apologetik. Och vi har ett tema idag som är trons försvar, och Stefan predikade la grunden för varför trons försvar behövs och hur det kan ta sig uttryck idag på förmiddagen. Har du missat det, gå gärna tillbaka efter detta och lyssna även på den predikan. Men nu så har vi en fråga som vi sätter i fokus. Och innan det så ska jag bara ta tillfället i akt också och påminna om att vi nu på onsdag den 10 februari drar igång Alpha Online. Som är ett tillfälle just att få jobba vidare med livets stora frågor. Och kanske är det så att det som Stefan pratar om väcker en del frågor. Eller att du helt enkelt vill bli mer rustad i din tro. Eller så är du nyfiken i din kristna tron. Vad som än är svaret så är Alfa för dig, tror jag. Så se till att haka på. Vi drar igång nu på onsdag. Kommer köra varannan vecka. Så ta tillfället in på hemsidan. Läs lite mer och anmäl dig gärna där. Men tillbaka till den här samlingen vi har nu. Som sagt, en fråga som vi ställer tillsammans idag är så här. Varför Jesus i en värld av religioner? Det är en ganska populär inställning idag kanske, att alla tror vi på samma Gud. Alla har vi liksom samma grund. Men vad är det i så fall som får Jesus att sticka ut? Det här ska Stefan försöka svara på innan vi kommer tillbaka med lite samtal på slutet. Så låt oss bara be en bön och så lägger vi den här samlingen i Guds händer och så lyssnar vi på vad Stefan kommer berätta för oss. Herre, vi välkomnar dig nu till den här stunden, den här knappa timman tillsammans, Gud. Vi ber att du skulle öppna våra hjärtan, ge oss ett fokus och skärpa att kunna lyssna och ta emot, lära oss och utvecklas i Jesu namn. Amen. Stefan, är du laddad? Yes! Ja, vi har fått god indisk mat här nu på lunchen och underbart. Laddat upp för den här samlingen här nu. Så var välsignad. Kör på. Tack. Och tack till er som avsätter tiden att lyssna. Vi har framför oss ett väldigt viktigt ämne. Förstås inte ett nytt ämne. Det här har kristna genom hela historien funderat över. Är Jesus unik? Hur förhåller sig kristen tro till andra religioner? Man har ju inte varit okunnig om att det finns andra religiösa påståenden. Men den här frågan har ju fått en helt ny aktualitet i vår tid. Därför att om vi tar vårt land så har vi ju inte längre bara kunskap om att det finns andra religioner någonstans långt borta i andra länder, i andra kulturer. Utan nu så har vi ju världens religioner samlade här och vi kan mötas i samma trappuppgång. Vi jobbar på samma arbetsplats och vi är människor tillsammans. Och då plötsligt blir ju frågan mycket mer brännande. Är det möjligt att säga att en religion eller många religioner skulle vara falska, att en religion skulle vara sann? Hur i all sin dag kan man säga det? På vilken grund gör man sådana påståenden? Det är vad vi ska titta på i den här föreläsningen. Den som känner till kristen tro och Nya testamentet vet ju att det finns ett starkt exklusivt drag. Man kan tänka på Petrus väldigt, väldigt tidigt i den kristna rörelsens historia. När han i Jerusalem säger, hos ingen annan, och det syftar ju på Jesus, hos ingen annan finns frälsningen. Och ingenstans bland människor under himlen finns något annat namn som kan rädda oss. Och detta har ju sen varit ett tema i den kristna tron. Att man har hävdat att det finns bara en enda Gud. Och det finns bara en enda väg till denna enda Gud. Mer exklusivt kan det ju inte bli. En enda väg till den enda Guden. Och det här sitter ju liksom, det passar så illa in i vår tid, i vår kultur, den liksom attityd som vi bär med oss, den känsla som kulturen skapar i oss. Det här låter ju som höjden av trångsynthet, av arrogans.
Hur är det möjligt att liksom ha den uppfattningen? Borde vi egentligen inte ha en alldeles annan uppfattning kring religion? Kanske vi skulle tänka som den amerikanska komikern George Carlin. Han säger så här: religion är som skor. Hitta vad som passar för dig, men tvinga inte mig att använda dina skor. Alltså det där blir bara en smaksak. Om man tänker på skor, vad är det för någonting? Ja, skor, det är ju en grej som vi använder av två skäl, kan man säga. För att skydda foten mot köld och väta och smuts. Och för att försköna en annars ganska ful kroppsdel, så att säga. Och då väljer man ju bara skor utifrån tillfälle. Om det är Nobelfest eller om man ska jobba i trädgården. Om det är sommar eller vinter. Om det är fest eller idrott. Ja, men så kan man väl tänka om religion. Ta det som funkar för dig. Och det kan ju växla över tiden och det växlar för olika personer och olika situationer. Håll inte på att spela ut religioner mot varandra. Väldigt visa människor har ju hävdat liknande. Mahatma Gandhi har sagt så här: jag tror på den grundläggande sanningen i alla de stora religionerna i världen. Alltså, tanken blir då att visst, på ytan, skalet, det ser lite olika ut i olika religioner. Men om du skalar den här frukten, så liksom kommer du in till en kärna som i grunden är densamma. Och då spelar det ju ingen roll hur det ser ut liksom lite på utsidan. Det kan du ju välja vilken utsida du vill ha. Därför att inuti ser det likadant ut. En zenbuddhistisk munk och poet, känd i Japan, som heter Ikkyo. Han har sagt så här: många vägar leder från foten av berget, men från toppen blickar vi alla mot en enda lysande måne. Han tänker så här: föreställ dig att vi står foten av ett stort berg, och så går det olika stigar, men en stig går ditåt och en stig går ditåt och någon går dit och dit, och vilken stig ska jag ta? Och man tänker, jätteviktigt, jag måste välja rätt steg. Men tänk om det är så här att alla stegarna slutar på samma bergstopp. De slingrar sig bara lite olika vägar och så möts de alla på toppen. Och när man väl är där så ser alla ut mot samma måne. Så, för det är poängen med den här bilden, så ska vi tänka om religion. Det är liksom olika stegar. Har vi kristendomens steg, där har vi zenbuddhismens steg, där har vi en annan steg. Ta vilken du vill. Förr eller senare möts vi alla liksom på samma plats och tittar ut mot samma gudomliga verklighet. Det här sättet att tänka kan man möta i kristna sammanhang också. Jag var för några år sedan i ett radiosamtal med domprosten i Stockholm. Och vi diskuterade det här om Jesus som vägen till Gud. Och det är klart att det är ofrånkomligt att Jesus själv, enligt Johannes evangeliet, har sagt: jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till fadern utom genom mig. Men då föreslog domprosten så här att man kanske inte ska tolka det på liksom så här absolut sätt. Det är mer som ett kärleksspråk där kristna uttrycker: för mig är Jesus den enda möjliga vägen. Alltså lite som språk fungerar i romantiska relationer. Alltså om en man säger till sin hustru: du är den vackraste bland kvinnor. Så är det ju inte säkert det ska tolkas som att mannen säger: du är den objektivt sett vackraste kvinnan på hela jordklotet. Om du ställer upp i Miss Universum så kommer alla andra bara dra tillbaka sin kandidatur. För alla vet ju att du objektivt sett är den vackraste. Det är ju mer ett kärleksspråk där mannen vill uttrycka: för mig är du vacker, är du underbar. Det här är mitt sätt att uttrycka min kärlek till dig när jag säger du är den vackraste som jag vet. Så ska vi tänka om de här liksom på ytan exklusiva orden om Jesus som den enda vägen. Det betyder då: för mig som kristen framstår Jesus som den enda vägen. Ja, jag kunde fortsätta ge exempel på hur man i vår tid försöker finna ett nytt förhållningssätt till religion. Och på lite olika sätt så hävdar man att alla religioner har kanske en gemensam kärna. Om du bara tränger tillräckligt djupt in så handlar allt om samma sak. Eller om man säger att all religion har ett gemensamt mål. Alla slutar vid samma gud eller samma gudomlighet. Eller
Religion är uttryck för samma sorts känsla som vi människor bär inför tillvarons mysterium. Och slutpoängen blir då att du kan inte hålla på och gradera eller spela ut religioner mot varandra. Du får gärna vara kristen, håll dig till den religion du tycker funkar för dig. Men du kan liksom inte säga att den är sann och något annat är falskt. Det här har vi runt omkring oss. Den här attityden och inställningen jag har försökt beskriva, den finns liksom i luften vi andas. Vad ska man säga om det? Det första vi ska göra är att vi ska försöka koppla på hjärnan. Och det spelar inte så stor roll om vi har Homer Simpsons storlek på hjärnan eller inte. Vi ska koppla på det som Gud har gett oss. Vi ska koppla på tänkandet som ett första steg. Vad händer om man börjar använda förnuftet inför de här påståendena? Jag hörde om en evangelist som föreläste, och en evangelist som har sin bakgrund i Indien. Och efter föreläsningen så fick han motfrågor. Och en kritiker som sa: jag tycker att du tänker alldeles för västerländskt trots att du har dina rötter i österlandet. Du tänker så här, antingen eller, sant eller falskt, kristen tro eller någon annan religion. Hela tiden sätter du upp motsatser och du drar liksom ett streck emellan det. Antingen så, eller är det så? Nej, det där är fel liksom approach. Varför plockar du inte upp det österländska sättet att tänka? Där man istället tänker inkluderande, sammanfattande. Där man tänker både och. Där man försöker föra samman saker. Det som blir problemet här, om man ställer upp det så här, det skulle finnas ett västerländskt antingen eller ett österländskt både och, det är att vi står inför ett nytt val. Så vi måste välja antingen eller både och. Det var ju precis som om antingen eller kom tillbaka. Det är i verkligheten så här, om man börjar tänka att det finns ingen väg undan antingen eller. Något är sant och då är motsatsen falsk. Det kan inte vara sant allting samtidigt. Åtminstone inte om vi använder tänkandet. Där kan man visa om man analyserar vad religionerna påstår. Låt mig ta några exempel vad religioner påstår. Om vi tar frågan om den yttersta verkligheten, vad är det som ytterst sett finns? Så säger de hinduiska och buddhistiska traditionerna, de säger så här: den yttersta verkligheten är opersonlig. Den är andlig, men den är opersonlig. Det är inte ett jag, inte en vilja, inte en kärlek, inte ett intellekt, utan det är någonting opersonligt. Brahman kallar man det i den stora hinduiska traditionen. Nej, säger judisk tro. Den yttersta verkligheten är en person. Alltså inte någon som är fysisk, inte en kropp. Men det är ett personligt väsende. Någon som är medveten om sin egen existens. Som kan uppenbara sig för Mose som, inte bara som existens, utan som jag är. Personlig, medveten existens. Någon som är tanke och vilja och kärlek och skaparkraft och godhet. Ett andligt väsende, men med de personligas egenskaper. Jag säger islam. Det finns en personlig Gud. Och det som kännetecknar denna personliga Gud är en absolut enhet i hans väsen. Det finns ingen mångfald, ingen skillnad, inga relationer i Gud. Han är tawhid. Enhet. Nej, säger kristen tro. Han är en personlig Gud. Han är den enda guden. Men han är en mångfald i sitt eget väsen. Han är relationer. Han är kommunikation inuti sig själv. Han är fader, son och ande. Det är därför han kan vara kärlek. Det är möjligt att beskriva den yttersta verkligheten på ytterligare sätt. Men det är alldeles uppenbart att de här sätten som jag har gått igenom här kan inte vara sanna samtidigt. De kan alla vara falska, absolut.
Och sanningen om den yttersta verkligheten är någonting annat. Men det kan ju inte samtidigt vara sant att den yttersta verkligheten är opersonlig. Och samtidigt är det en person. Det kan ju inte samtidigt vara sant att om den yttersta verkligheten är en person, att den personens väsen är en absolut enhet utan mångfald. Och samtidigt en mångfald i sig själv. Man måste välja. Man måste ta ställning. Allt kan inte vara sant samtidigt. Det här blir ännu tydligare om vi zoomar in på den person som åtminstone tre av världens religioner uttalat säger någonting om och förhåller sig till, nämligen Jesus från Nazaret. Hur ska man se på Jesus? Vem var han? Judendomen säger, ja, han var en av oss, han var jude. Han sa en hel del visa och fina saker. Men han gick fullständigt vilse i sin förståelse av sig själv. Han hädade, han ställde sig på den plats som bara Gud kan stå på. Och han ställde sig där trots att han bara var en människa. Därför var han en falsk messias och vi bör avvisa Jesus. Nej, säger islam. Han var sänd av Gud, han var en budbärare, en profet. På vissa områden till och med högre än Muhammed. Eftersom han gjorde under, eftersom han var född av en jungfru. Muhammed är den slutgiltiga profeten och därmed större ur den synvinkeln att han har tagit emot den sista uppenbarelsen enligt islam. Men man säger Jesus var en mycket viktig budbärare från Gud. Förstås bara en människa, men en budbärare som vi ska hedra. Jag säger kristen tro, vi ska hedra Jesus. Men som någonting mycket, mycket mer än bara en människa, bara en budbärare, bara en profet. Han är Guds son, han är Gud inkarnerad. Han är Gud, skaparen som har kommit in i sin egen skapelse som människa. Och därför ska vi tillbe Jesus så som man tillber Gud. Kanske är sanningen om Jesus något ytterligare som jag inte har nämnt här. Jag är öppen för det. Men jag går aldrig någonsin med på att de här tre påståendena kan vara sanna samtidigt. Det kan ju inte vara sant samtidigt att vi ska avvisa Jesus som en falsk messias. Samtidigt ska vi hedra honom som en viktig budbärare och profet ifrån Gud. Men bara som en människa. Och samtidigt ska vi tillbe Jesus som Guds son och världens frälsare. Gud inkarnerad. Man måste välja. Om vi tittar på det som är centrum i kristen tro, nämligen Jesu död och uppståndelse, så får vi samma situation där. Islam säger Jesus dog aldrig. Och därför uppstod han aldrig. Eftersom han var Guds profet så kan ju inte Allah tillåta sin profet att genomleda en sån förnedrande död som korsfästelse. Så att när man har fört Jesus till avrättningsplatsen så skapar Allah kaos. Och de romerska soldaterna korsfäster av misstag fel person. Och Jesus kan smita undan och tas upp till himlen, ungefär som Elia tas upp till himlen. Så han dör aldrig och han uppstår därför heller aldrig, utan han far till himlen. Nej, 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 säger judendom. Han dog. Och faktiskt får han skilja sig själv för han hädade. Så han dog och han är fortsatt död. Gud bekände sig inte till honom, utan Jesus är död. Resten av hans kropp måste finnas någonstans i Jerusalem. Han dog, och han, men han uppstod aldrig. Nej, nej, säger kristen tro. Han dog. Och det finns en hemlighet i hans död. Det var en försonande död. Han dog för våra synder. Och Gud bekände sig till Jesus, till hans anspråk på att vara Guds son och till hans död som en försoningsdöd. Och Gud uppväckte Jesus i härlighet. Så han dog och han uppstod. Möjligen skulle det kunna finnas något fjärde alternativ. Jag är öppen för att lyssna till dig om du har något förslag. Så att sanningen inte är något av de här tre alternativen utan skulle vara något fjärde. Visst. Men jag går aldrig någonsin med på att detta skulle kunna vara sant samtidigt. Det kan ju inte vara så att Jesus varken dog eller uppstod. Samtidigt dog han men uppstod inte. Och samtidigt både dog han och uppstod han. Någon ordning får det ju ändå vara i våra tankar. Eller ta en annan punkt
synen på människan. Har vi människor en förblivande identitet? Jag ser tillbaka på mitt liv. Jag minns ju inte hela mitt liv. Jag minns inte de första åren. Men jag kan ju minnas rätt så lång tid tillbaka. Ganska många år. Och jag känner ju att även om jag har förändrats och utvecklats och så finns det ju någon sorts kontinuitet, en förblivande identitet. Här finns jag, men det var ju fortfarande jag här för 2 år sedan och för 5 år sedan och för 20 år sedan. Men hur är det med att titta framåt? Har jag någon förblivande identitet? Vad händer med mig? Alla religioner och livsåskådningar tar ställning till detta. Den dominerande uppfattningen i vår tid, den sekulära humanismen, säger att det finns ingen gud, människan är ett djur, en biologisk varelse som har uppstått här på jorden. Vi finns under ett visst antal år. Men i och med vår fysiska död så försvinner vi. Vi är som en ljuslåga som man blåser ut. När vi dör så är allt borta, vårt medvetande släcks. Och det som vi har uppfattat som vårt jag, det finns inte längre. Det är borta för alltid, kommer aldrig någonsin tillbaka. Vi har ingen förblivande identitet. Och det innebär ju att egentligen det vi gör nu spelar inte så stor roll. Därför att allting slutar bara i ingenting. I Österlandet så har man faktiskt en uppfattning som delvis liknar det här. Man förnekar också människans förblivande identitet. Men man gör det på ett litet annat sätt. Man säger att vi människor sitter fast i återfödelsernas kretslopp. Reinkarnation, vi återföds och återföds och återföds. Vi sitter fast i samsara. Och det är ett elände. Men vi kan samla karma. Och när vi efter kanske många tusen återfödelser, eller kanske ännu mer, så kan vi ha samlat så mycket karma och så mycket insikt att vi kommer ur återfödelsernas kretslopp. Och då blir det som en vattendroppe som faller i oceanen. Där mitt lilla jag, som jag har uppfattat som ett jag, faller i oceanen, förenas med oceanen och upphör. Den vattendroppen kan man aldrig mer plocka upp. Ytterst sett har människan ingen förblivande identitet. Vi försvinner i alltet. Och därför spelar det ytterst sett ingen roll faktiskt vad som sker nu. Därför att slutmålet är att vi som individer försvinner. Helt annorlunda är det enligt den kristna tron. Där har människan en förblivande identitet. Jag tycker mycket om det uttryck som kommer från apologeten och evangelisten Francis Schaeffer, som verkade under framförallt under 60- och 70- och början på 80-talet. Och han brukar ofta säga att människan är a glorious ruin. Alltså människan är en underbar ruin. Det var hans sätt att fånga den kristna bilden av människan, att vi är skapade till Guds avbild, underbara, men vi har blivit ödelagda av synd. Så att vi är inte idag det vi var skapade för att vara. Jag tycker det är en suggestiv bild. Tänk dig att du står inför en ruin. Kanske Borgholms slottsruin på Öland. Och då kan man liksom se, wow, vilket slott. Vilken borg. Och om man fantasin med sig så kan man tänka, när det här stod i sin fulla prakt. Tänk på festerna och musiken och maten och allt fantastiskt som för sig gick här. Men nu? Nu är det slaget i spillror. Nu är det öde och tomt och sönder. Så är det med människan. Vi är a glorious ruin. Och de goda nyheterna, evangeliet, det handlar ju om att Gud har inte gett upp med den ruinen, utan har beslutat sig för en total renovering. Att du kan få bli född på nytt och Gud kan få börja bygga upp någonting nytt och du kan få del av ett evigt liv. Det är ju erbjudandet genom Jesus. Du kan få en förblivande identitet. Ett evigt liv. Och vi kunde fortsätta att titta på olika alternativ, olika förståelser av människan. Men det blir ju samma sak här. Det kan ju inte vara sant samtidigt att vi inte har en förblivande identitet, samtidigt som vi har en förblivande identitet. Man måste välja. I alla frågor så kommer man förr eller senare till den här punkten om sant eller falskt. Man måste ta ställning. Det finns ingen väg undan.
Jag vet, det är jobbigt. Det vore mycket skönare att säga, ja, allt är sant samtidigt. Det är liksom, det blir så här luddigt och mjukt. Men det funkar inte. Inte om man vill tänka. Så, då är vi tillbaka till frågan. Men hur ska man då ta ställning? Det finns ju en mängd stora gestalter i världens historia, i mänskligheten. Mose, Konfucius, Buddha, Lao Tse, Muhammed. Varför just Jesus från Nazaret? Om du som lyssnar är kristen så är det här en jätteintressant fråga att fundera på. Varför följer du Jesus istället för någon av de andra? Och jag ska inte ge dig någon sorts facit här. Jag ska ge dig ett möjligt sätt att resonera kring de här frågorna. Och jag hoppas att du tar det som en utmaning att själv fundera på hur skulle du svara på den här frågan, varför just Jesus? Om du som lyssnar här inte är kristen så hoppas jag att du lyssnar in här och börjar reflektera över om det ligger någonting i det som jag kommer att säga här när jag ska försöka motivera varför är jag en lärjunge till Jesus och inte en lärjunge till de andra. Man skulle kunna lyfta fram en enda sak, en enda nyckelpunkt att hänga upp sitt resonemang kring. Jag väljer här att göra på ett lite annat sätt. Jag ska försöka ge en lite bredare bild och svara på frågan. Vad är det som är unikt med Jesus? Och mitt svar är, han är unik på varenda punkt som går att betrakta. Vad menar jag med det? Jo, jag menar, han är unik när det gäller hans eget liv, när det gäller livskvaliteten, hur han själv levde. Jag står här med de fyra biografierna om Jesu liv, det vi kallar för de fyra evangelierna. Fyra högintressanta biografier, historiska biografier över Jesus från Nazaret. Oerhört intressanta att studera. Och när man studerar dem så ställs man inför en verklig person i historien som kombinerade sanning och kärlek på ett sätt som jag inte har sett hos någon annan. Man möter en omsorg om de som är små, de som är åsidosatta. Trots att vägarna, dörrarna för Jesus själv, eftersom han var en sån intagande personlighet, de stod öppna för makt och ära in i de fina salongerna. Han utnyttjar aldrig det. Det finns en integritet och en höghet hos Jesus. Det finns en kärlek jag inte har mött någon annanstans. Samtidigt finns det en sanningsledelse och en skärpa hos honom. Det finns någonting i hans liv. Det är inte en slump att rent allmänt så har Jesus liksom blivit som ikonen, bilden för vad är ett kärleksfullt, ett gott liv. Man kan jämföra honom med hur Buddha levde, hur Muhammed levde, hur Konfucius levde eller hur du och jag lever. Hans liv framstår som fullständigt unikt. Jag skulle säga att hans undervisning är helt unik. Ingen har fångat bättre vad som är livets mening. Att älska Gud och älska sin nästa. Vi vet ju alla att det är relationer som trumfar allting annat. Att få leva i goda relationer. Relation till den Gud som har gett mig livet och relationer till människor i min närhet. Och det är just det Jesus identifierar. Det är livets mening. Jag vet ingen som verkar ha en sån djupgående insikt i människans hjärta. Det är lite jobbigt att läsa Jesu undervisning därför att det är som att ställa sig inför en röntgenapparat. Han ser precis rakt igenom en. Ganska mycket av Jesu undervisning handlar om hjärtat. Och det är precis som Jesus på djupet vet alla våra flyktvägar, alla våra försvarsmekanismer och vår inre liksom korruption. Och han sätter så ofta fingret just på den inre korruptionen på hjärtat. Och ändå så ser han inte på mig med förakt. Utan med kärlek, med nåd. Jag har inte mött det någon annanstans. Någon som ringar in problemet så sant. Och samtidigt krossar han mig inte. Utan ger mig ett hopp. Han är fullständigt suverän i sitt avslöjande, i sitt avklädande av hyckleriet, av de religiösa ledarna och deras falskhet. Det finns någonting i hans undervisning. Det gäller också hans undervisning om Gud. Jag har aldrig hört någon så underbar undervisning om Gud som vår himmelske far. Och på punkt efter punkt skulle jag säga, hans undervisning är unik. Jämför med det som Buddha säger, eller Muhammed säger,
eller vem som helst annars. För det tredje, jag skulle säga hans anspråk är helt unika. Därför att det Jesus gör anspråk på, det är att vara Guds son. Att vara Gud inkarnerad. Han ställer sig på den plats som bara Gud kan stå på. Han gör det som bara Gud kan göra. Han förlåter människor synder. Han säger, den som har sett mig har sett fadern. Jag och fadern är ett. Han säger sig vara representanten för Gud. Det här ställer Jesus i en särställning. Mose gjorde inte sådana anspråk. Muhammed gjorde inte sådana anspråk. Buddha gjorde inte sådana anspråk. Jesus är helt unik. Genom att säga att han är mötespunkten mellan skaparen och skapelsen. Men han inte bara säger det, för det är ju lätt att påstå någonting. Han kan legitimera sina anspråk. Och det visar sig i kraften. Därför att Jesus kan göra det som en människa inte kan göra. Han helade de sjuka. Han lät de spetälskas kroppar läka samman. Han uppväckte döda. Han kunde tala till vinden och vågorna och de la sig. Han mättade 5000 människor med några bröd och några fiskar. Han hade en makt som bara Gud kan ha. Och de här två sakerna måste man ju lägga samman. Han gör anspråk på att vara Gud. Och han gör det som bara Gud kan göra. Vilket bekräftar sanningen i hans anspråk. Muhammed gjorde inga under. Det här är fullständigt unikt, hans anspråk och de underverk som legitimerar hans anspråk. För det femte, hans död. Ja, då kan man säga, det är väl inget unikt att han dog. Det gör vi allihopa och det gjorde Mose och det gjorde Buddha och det har alla gjort. Ja, det är sant. Men det som är unikt med Jesu död, det är att han själv väljer att dö därför att han hävdar att hans död har ett syfte. Han har kommit för att bära bort människans synd. För att lösa det problemet som ligger mellan människan, mellan mig och mellan dig och Gud. Han ska dö för folkets synd. Han hade inte behövt gå till Jerusalem. Han hade kunnat hålla sig undan. Men han har kommit inte för att bli betjänad. Utan för att tjäna och ge sitt liv för folket. Det är hans egna ord. Det finns en försoning i hans död. Att Buddha dog betyder ingenting för någon annan. Att Muhammed dog betyder ingenting för någon annan. Att Mose dog betyder ingenting för någon annan. Det är bara i Jesu död som det finns mening för oss andra. För det sjätte, hans uppståndelse. Och det är klart, skulle jag valt en enda punkt så hade jag valt denna, solklart, självklart. Gud uppväckte Jesus från de döda och bekräftade att Jesu död hade en försonande innebörd. Att hans död öppnade vägen till Gud. Det som illustreras av hur förhänget i templet klyvs mitt i tu och vägen in till det allra heligaste står öppen. På grund av Jesu död. Och det bekräftar nu Gud genom att uppväcka Jesus från de döda och förhärliga honom. Muslimer går till Muhammeds grav. För Muhammed är död. Buddhister går till Buddhas grav. För Buddha är död. Vi kristna går inte till Jesu grav. Vi lovsjunger en levande herre. Ja, jag vet det finns en grav i Jerusalem. Och man kan gå dit, men vi går inte dit för att det är graven. Utan för att det är platsen där Gud uppväckte Jesus. Hans uppståndelse, det är förstås det främsta argumentet. För det sjunde, profetierna. Det som skedde med Jesus är förutsagt i ett fascinerande mönster genom många, många sekler i Gamla testamentets skrifter. Där gestalter åtskilda från varandra i tiden, på olika platser vid olika tidpunkter säger en dag ska Gud göra någonting. Och så målas, om du pusslar samman det här, så målas ett mönster upp att en dag ska en kvinna, en jungfru, föda ett barn. Det barnet ska vara av Davids ätt. Det barnet ska födas i Judas släkt, det ska vara av Davids ätt. Det barnet ska födas i Betlehem. Han ska en dag rida in på en åsna i Jerusalem.
Och han ska komma som en tjänare. Som förs bort som ett slaktfår för att dö för sitt folk. Och vi kunde titta på det här mönstret. Och se att de olika bitarna faller på plats i Jesus från Nazaret. Det finns inget sånt mönster om Muhammed. Det finns inget sånt mönster om Konfucius eller Lao Tse. Här finns ett mönster som bara Gud kan lägga. Och som uppfylls i Jesus. Och vi kunde fortsätta att titta på olika saker. Vi kunde titta på hans ursprung. Därför att hans liv börjar inte i Betlehem vid födelsen. Det börjar inte 9 månader tidigare vid bebådelsen, alltså när Jesus blir till i Marias liv. Jesus själv gör anspråk på att ha ett ursprung som går långt bortom detta. Han säger, förrän Abraham var, 2000 år före hans egen existens på jorden, förrän Abraham var, är jag. Han har ett egenomligt uttryck, han säger på flera ställen så här, jag har kommit för att. Som han kom någonstans ifrån in i den här världen. Jag lovar, du har aldrig sagt så om dig själv. Jag har kommit till den här världen för att. Vi har inte kommit någonstans ifrån. Vi bara blev ju till. Men Jesus har kommit någonstans ifrån. Han har kommit från Fadern. Och trätt in i den här världen. Han har ett ursprung som ingen annan har. Han har ett ursprung av evighet. På vilket område vi än tittar så är Jesus unik. Det här lyfts fram på ett spännande sätt i Matteus 12 kapitel. I tre olika ställen i det kapitlet så använder Jesus uttrycket för mer än. Och han använder det om sig själv och säger att han är för mer än. Han sätter sig själv i en särställning och han gör det i relation till tre olika punkter. Han påstår att han är för mer än templet. Tänk efter nu. Vad stod templet, Jerusalems tempel för? Jo, det stod för Guds närvaro. Det var ju där det allra heligaste fanns. Där Gud hade knutit sin tillvaro, sin närvaro. Och templet var ju platsen för offren. Platsen där det kunde bli rätt mellan Gud och människor. Det är alltså alldeles häpnadsväckande anspråk Jesus gör när han säger jag är för mer än templet. Det betyder ju att platsen för Guds närvaro nu är inte är i det allra heligaste. Utan den platsen är Jesus från Nazaret. Och försoning. Alltså där det blir helt mellan Gud och människor. Det är nu Jesus. I hans död och hans uppståndelse. Han är för mer än templet. Han säger. Han är för mer än Jona. Och Jona var ju en profet. Så han står som en representant för alla de budbärare och profeter som Gud har sänt. Och Jesus säger, han är för mer än Jona. Därför att Jesus är inte en profet. Han är den som alla profeter har vittnat om och förutsagt. Nu kommer han. Som är profeternas budskap. Men han är för mer än alla profeter, för mer än alla vishetslärare. Han står i en helt egen kategori. Han är Guds son, han är världens frälsare. Och han säger, han är för mer än Salomo. Och Salomo var ju känd i hela den dåtida världen för sin visdom. Men nu har Logos, den sanna visheten, trätt in i världen i Jesus. Han är för mer än alla vishetslärare. Så se här, han är för mer än templet, han är för mer än alla profeter, han är för mer än alla vishetslärare. Han är fullständigt unik. Och det här går som en tråd genom hela Nya Testamentet. Han är den enda vägen. Ingen kommer till Fadern utan genom mig. Han är det enda namnet. Och det finns inte frälsning i något annat namn. Han är den enda grunden, säger Paulus. Och det finns ingen annan grund att lägga än den som redan är lagd. Och den grunden är Jesus. Han är den enda medlaren mellan Gud och människor. Människan Jesus Kristus. Han är den enda som kan göra rätt. Ni vet, en medlare är ju den som, när det är två parter som är isär. Och som inte, så kommer den medlare och gör det rätt. Så att de kan relatera till varandra. Han är den fullständigt unika. Låt mig sluta med att säga, den stora skillnaden mellan världens religioner och kristen tro. Och jag citerar Timothy Keller, pastor i New York, som ofta säger det. Den stora skillnaden är skillnaden mellan goda råd och goda nyheter. Om du går till de andra religionerna så får du goda råd. De säger, gör så här så löser du ditt problem. Gör så här får du kontakt med det gudomliga. Gör så här, du får goda råd.
Du går till Mose och du får de 10 buden. Följ dem så får du leva. Du går till Buddha och du får den 8-faldiga vägen. Gör så får du andlig upplysning. Du går till Muhammed och då får du de 5 pelarna. Följ dem så får du hoppas på frälsning. Du kommer gå till Konfucius och du får de 3 grundläggande etiska principerna. Gör så. Du kommer till Jesus och då får du inte goda råd. Utan budskapet om Jesus är goda nyheter. Inte om vad du ska göra utan vad någon annan har gjort för dig. Någonting som redan är färdigt och som du får ta emot. Och så får du leva under en öppen himmel och i relation med Gud. Och du kan bli fri från din historia. Det är goda nyheter. Man ställer frågan så här. Vad har Buddha gjort för mig? Ingenting. Vad har Muhammed gjort för mig? Ingenting. Vad har Konfucius gjort för mig? Ingenting. Men om jag ställer frågan så här. Vad har Jesus gjort för mig? Så blev svaret någonting helt annat. Han ställde sig på min plats. Han tog smutsen i mitt liv. Han älskade mig ända in i döden. Och han har ett erbjudande att jag kan få liv. Vilken skillnad. Jag har då ingen tvekan om att Jesus är fullständigt unik. För du kan ställa den frågan. Vad har Jesus gjort för mig? Och du kan få ett alldeles fantastiskt svar. Tack så jättemycket Stefan. Vad intressant. Jag har skrivit så att tummarna glöder här. Förr hade man pennor som glödde, men nu är det tummarna som glöder istället. När jag antecknar i alla fall. Du, nu ska du få chans att bara ta ett litet andetag här efter ditt anförande här. Men bara, vad är liksom en vanlig... Du föreläser ju om den här typen av frågor, både på såklart i kristna sammanhang, men även i stor utsträckning i universitet, i debatter med humanister eller med sådana som ju vill motbevisa dig. Vad är den vanligaste reaktionen du får efter... i de här sammanhangen, skulle du säga. Eller vanligaste, men vad möter du för uppfattning av de som inte delar din uppfattning? Det beror ju väldigt mycket på vad det är för fråga man diskuterar. Ja. Alltså, diskuterar man naturvetenskap och kristen tro? Eller diskuterar man Jesu uppståndelse specifikt? Eller diskuterar man den här frågan om världens religion och kristen tro? När det gäller den här frågan så... skulle jag säga att det är många idag som man har ganska grundkunskap om religionerna. Så man blir liksom lite paff när man skiljer sig religionerna så mycket åt. Därför att man har liksom på något sätt fångat upp det som kulturen säger. Alla religioner är egentligen samma sak. Trots att det inte alls stämmer. Det är objektivt inte sant. Utan objektivt sett så är det så att religionerna har vissa ytliga likheter. Men på djupet skiljer de sig jättemycket. Medan folk tror att de har att det är precis tvärtom, att det skiljer sig lite på ytan men sen är det helt gemensamt i botten. Så en del reagerar liksom kring det där, det känner man inte till. Några försöker ju klamra sig fast vid det här relativistiska. Ja, men någonting kan väl vara sant för dig och något annat sant för mig. Och då får man ju fortsätta det samtalet. För det är ju så här att om man har tagit in en tanke, om man har tänkt den många gånger, om man har hört den bekräftas av många andra, så släpper man inte den sådär omedelbart. Så där, det är lite smärtsamt att byta uppfattning. Så det är klart att en del försöker komma tillbaka kring den frågan. Och den diskuterar jag gärna. Alltså, är allt relativt eller måste vi utgå från att någonting är sant och då är något annat falskt? Ja. Ja, men det kommer väl ner mycket till det, just det här sanningsanspråket. Och det känns ju, jag vet inte, utan att vara någon historiker, så känns det som att ordet sanning har väl sällan varit så urvattnat som i vår tid. Där det just är det här, det har ju blivit en gängse uppfattning just det, men det som är rätt för dig är rätt för dig och det som är rätt för mig är rätt för mig. Hur är det, tycker du, att jobba med sanningsfrågor i det här liksom klimatet? Är det att liksom stånga sig blodig mot en hård vägg eller finns det, vad är din upplevelse? Det är en ganska varierad upplevelse. Det skiljer sig ganska mycket åt. Alltså,
En del människor förstår ganska snabbt eller har redan tänkt det här, alltså att det måste vara på ett visst sätt. Gud kan ju inte både finnas och inte finnas samtidigt. Medan andra har liksom gått ner sig i ett relativistiskt träsk. Och då tar det liksom längre tid att hjälpa människor upp ur det träsket. Och det får man ju ofta göra genom att ta liksom exempel. Ja, men om vi släpper religionen. Hur tänker du om du går till läkaren och får en diagnos? Säger du då, nej men för dig kanske jag är sjuk, för mig är jag helt frisk. Eller om du går till banken och så säger de, ja men tyvärr du kan inte ta ut 10 000 kronor för du har bara 10 kronor på ditt konto. Då kan du ju inte svara, ja för dig kanske det bara är 10 kronor, för mig är det 10 000. Just det. Så vi vet ju om att det finns liksom en verklighet att förhålla oss till. Mm. Varför skulle det inte finnas en verklighet att förhålla sig till när det gäller de här stora frågorna om mening och Gud och så? Antingen är det ju någon som har menat någonting med att vi finns, eller finns det ingen mening? Just det. Så det kan vara lite olika. Och man får försöka möta människor liksom där de befinner sig. Precis, det är väl lite Jesu modell också, just att det är inte alltid lätt att argumentera sig fram genom bara förnuft och logiska argument, men att just hitta de där liknelserna, bilderna, där det blir lite där aha, ja just det, alltså, som det du tar upp nu till exempel. Jag tänkte lite på det är en annan föreläsning naturligtvis, men nu utgår ju du såklart ifrån Bibelns texter för att beskriva vem Bibeln säger att Jesus är. Mm. Och naturligtvis kommer ju frågan, hur kan vi då lita på Bibeln? Nu vet jag att jag skulle kunna ha bett dig ta en föreläsning om det, vi hade kunnat fått mycket grunder där, men hur pass trovärdig är Bibeln i förhållande till andra kanske samtida antika texter? Om du kan ju skriva böcker om detta, va? Men bara några kärnfulla liksom delar. Hur pass pålitlig är då Bibelns texter? Mitt tips skulle vara faktiskt att vi i såna här sammanhang inte drar in hela Bibeln. Av den enkla anledningen att den består av mer än 1000 kapitel. Omspänner en tidsperiod av kanske 1500 år då de här texterna har författats. Så det är liksom lite otympligt att svara på, är Bibeln trovärdig eller inte? Ja. Därför att det är så enormt liksom att ta ställning till. Så det är mycket bättre att säga, låt oss titta på det som är liksom centrum i Bibeln, nämligen evangelierna. Ja. Då har vi liksom zoomat ner till, här har vi ändå det som är en centrum för vår tro, texterna om Jesus. Vad kan man säga om de texterna? Då befinner vi oss texter som är skrivna under första århundradet och vi har väldigt mycket kunskap om den tiden. Till skillnad från om du tar tiden med kung David. Där har vi rent allmänt mycket mindre kunskap om den tiden, så det är mycket svårare att bedöma. Därför att vi har så mycket färre källor, så att säga. Men under första århundradet, antiken, så har vi mycket källmaterial. Och vi kan jämföra evangelierna med andra källor. Alltså med Josefus och Tacitus och Suetonius. Annat källmaterial. Som är samtida. Tänkare eller historiker. Och då visar det sig att evangelierna står sig väldigt väl. Om någon vill läsa mer om det här så ska ni läsa en bok som jag har skrivit som heter Skeptikerns guide till Jesus om evangeliernas historiska trovärdighet. Så nu blir det bara ett naket påstående för mig. Men man kan jämföra det som evangelierna säger med sånt som vi vet ifrån andra källor och från arkeologiska utgrävningar. Och det visade sig att evangelierna har en hög grad av tillförlitlighet. Det kan ju vara en ganska vanlig grej att man kanske i skolan, i arbetsrummet får lite det här, ja men det där är ju bara en saga, eller det där är ju bara påhitt, eller det där är ju liksom, det är som tomten ungefär. Alltså, det där är ju argument som lite slängs ut. Och det är ju väldigt ofta så att bevisbördan hamnar på oss som kristna då. Att så att säga bevisa Jesu trovärdighet, eller Bibelns trovärdighet, eller evangeliernas trovärdighet. Men kan man inte också vända tillbaka lite grann när någon slänger ut sig något sånt där? Och lite ge bevisbördan tillbaka. Hur kan du bevisa att det inte är sant? Jag vet inte om du är med på... Det kanske inte finns någon fråga där, men är du med på mitt resonemang? Ja, just det. Och det är en väldigt viktig del av det här att när vi för dialog, så att inte vara för
inte vara för upptagen av att bara presentera sin egen tro eller försvara sin egen uppfattning, utan också vara genuint nyfiken på andra människor. Ja, men hur tänker du? Vad tror du? Vad säger din tro dig? Jag tror man ska försöka undvika ordet att bevisa någonting. Därför det är lite för starkt ord. Det kan man göra i vissa matematiska sammanhang och viss naturvetenskap möjligen. Men de flesta frågor kan man inte så att säga, slutgiltigt bevisa. Utan det handlar mer om att försöka visa att men det här verkar trovärdigt. Det har en viss grad av sannolikhet. Alltså man liksom lägger sig aningen lägre. Men då behöver man ju utmana människor som säger men Gud, det där tror jag det är ungefär som att tro på tomten. Okej, om vi plockar bort Gud och bilden, hur förstår du då det här universumet? Var kommer det ifrån? Hur förstår du människan? Om du tillhör de av oss som tror på människovärdet, var kommer det ifrån om det inte finns en Gud? Om människan inte är Guds avbild utan bara är en biologisk livsform bland andra, ett djur bland andra, vad är grunden för människovärdet? Och ställa frågor för att lyssna, vad tänker de om det? Och då får man ju ofta en mycket intressantare diskussion. Därför det är ju inte så att du har en livsåskådning i kristendomen som är fylld av problem. Och sen har du en livsåskådning, sekulär humanism eller ateism. Och den har inte ett enda problem. Just det. det är ju ganska nästan... Ja. En rolig tanke just det där med livets mening. Det kan vi ju svara på väldigt många olika sätt. Men just plocka bort Gud ur ekvationen eller liksom, som du var inne på. Det finns ju inte jättemycket kvar att haka upp liksom, livets mening på. Medan det är ju ganska få som kanske vill säga att livet är meningslöst. Upplever du att det finns liksom lite mycket... lösgodismentalitet när det kommer till liksom vi lappar och klistrar och lagar och bygger ihop våran livsåskådning så som det passar oss bäst. Ja, det är en bra bild med en lösgodismentalitet. Så är det verkligen. Och jag tror man får ha viss förståelse för hur kulturen fungerar idag. Om man tänker för 100 år sedan och 200 år sedan, då var kristendomen liksom självklar i vår kultur. Och de flesta kristna behövde inte fundera så djupsinnigt hur exakt hänger det ihop. För att man följde liksom med majoriteten. Det här var vad de flesta sa och tänkte och då hakar man på det. Så. Medan det var ateister och så som fick verkligen stångas med hur ska de få ihop sin uppfattning. Nu idag har det vänt. Så nu följer ju den sekulära svensken. Har inte tänkt mycket kring de här frågorna om jag generaliserar. För man följer bara med strömmen. Man fångar upp saker i skolan och media. Okej, det verkar vara... att Gud inte finns och så, det är så man ska tänka. Men sen funderar man inte på vad betyder det för människans värde? Vad betyder det för livets mening? Och då hittar man på någon egen liten mening eller man bara går på känslan. Det är klart att alla människor är värdefulla, jag vill inte vara rasist och så. Och då behöver vi behöver utmana det där. Och säga, vi som människor behöver hitta en sammanhängande livsåskådning. Jag som kristen behöver sträva efter hur hänger det här ihop egentligen. Och här är ju en av kristendomens starka sidor. Att det är så många saker som faktiskt hänger ihop. Just det. Så människan är skapad i Guds avbild. Därför har människan värdighet. Därför är varje människa viktig. Det här hänger ju helt ihop. Jämfört med... livet har uppstått slumpmässigt. Människan är en biologisk livsform, ett djur som alla andra. Hur kommer du därifrån till? Därför är varje människa värdefull och viktig. Nej, du kan inte logiskt komma därifrån. Utan då får du göra ett intellektuellt hopp och plötsligt säga den varelse som inte har något värde har plötsligt ett värde. Ja, det är intressant det där. Du började, eller du nämnde ju förut när vi ska tala om Bibelns trovärdighet. Att det är helt klart ett mer begränsat att börja med evangeliens trovärdighet. Sen så som du nämner nu så hänger ju just kristna tron ihop. Och vi har en bibel som spänner över kanske 1500 år och har ett 40-tal författare ungefär. Och som på något sätt målar samma bild. Du var lite inne på det här med hur Jesus uppfyller profetior. Och då kan man ju dra slutsatsen, men det måste ju vara omskrivet i efterhand, det har man ju rättat till, det har man snyggat till och putsat så att det skulle stämma. Men hur liksom sannolikt är det egentligen att, så att säga, uppfylla så mycket av Gamla Testamentets profetior, liksom, att det skulle stämma överens i en persons liv? Alltså det är lätt att tänka att det här är bara
Ja, det är väl efterkonstruktion, kanske man tänker. Är det så enkelt? det hade kunnat vara så enkelt ifall det fanns en profetia och sen så liksom justerade man in en uppfyllelse utifrån det. Men här är det ju ett väldigt komplext mönster från då olika röster och olika personer, och det ska stämma in på en historisk person. Mm. Och det är klart att ska man göra det här seriöst, så behöver man ju läsa profetierna och sen så jämföra med Jesus. Men jag skulle säga att om man studerar det så framträder ett mönster som är oerhört osannolikt att det skulle inträffa slumpmässigt. Och det finns inget som talar för att det skulle vara en efterhandskonstruktion. Mm. Alltså när man gör sådana påståenden, då måste man ju ha några argument för det. Då måste man kan inte bara påstå någonting och därmed säga därför är det så. Mm. Utan då måste man ju ha argument för det. Och jag skulle inte säga att det finns väldigt många starka argument för att de första kristna har efterhandskonstruerat det här. Mm. Utan tvärtom är det ju så att de första kristna, de är ju själv ofta lite förvirrade inför Jesu undervisning. De har svårt att ta in det. Nej, men du ska inte gå till Jerusalem för att dö. Och det är först i efterhand som, när det väl har hänt, som de säger, wow! Där fanns ju hos Jesaja. För vi har inte liksom låtit det prägla vår bild av Messias, att Messias först måste dö. Just det. Och det är ett antal sådana punkter där man kan se att de första kristna själv hade svårt att greppa det, och de ser det själv i efterhand. Det är inte så att de konstruerade, utan de erkänner, vi såg inte det här. Och vi förväntades det inte. Och sen helt överraskande sker det. Uppståndelsen är ju lika överraskande för dem som att Jesus väljer att dö. Ja, verkligen. Det är ju en uppgiven skara lärjungar som tror att det är slutet, verkligen. Mm. Ja, det är intressant det här, Stefan, och det finns mycket mer att säga om det. Jag tror att det var C.S. Lewis som sammanfattade det i att Jesus var antingen en lögnare, en galning eller Guds son. Och på något sätt måste vi våga ta ställning till vilket av detta. Han kan ju inte på samma gång vara en klok och vis man samtidigt som allt han säger om sitt gudomliga ursprung är rent påhitt. Då är han ju en galning eller en lögnare. Mm. Eller så är han den då som Bibelns texter framställer honom som, Guds son. Mm. Och det där är någonting för dig och mig att fundera kring, ta ställning till. Och jag skulle vilja uppmuntra dig att gräva vidare, fundera vidare och våga liksom gå till botten med de här frågorna. Och ett sätt att göra det på, vi ska runda av här lite grann och ska säga två saker. Dels så vill jag bara uppmuntra till att fånga upp en eller flera av Stefans böcker. Jag har nyligen läst den här Nakna utan att blygas, som ju är en otroligt bra bok. Ni som var med när vi hade tema om relationer här i november, det var mycket stoff som jag hämtade ur den, som ju tar ett ämne som inte har varit så vanligt kanske i apologetiken, just kring sexualitet och Bibelns syn på sex och så här. En bok som kan vara väldigt aktuell, den du nämner själv, Skeptikens guide till Jesus, finns det två delar. Det kan vara vägar att ta det här vidare, och jag vill också bara uppmuntra dig att haka på Alfa. Jag har sagt det flera gånger, men det här är ett jättebra sätt att följa upp och få vända och vrida på livets stora frågor. Och vi kommer dra igång nu Alfa här på onsdag. Då kan du bara gå ut på skövdepingst.se, ses i Alfa, eller så hittar du bilden där och klickar direkt på Alfa. Så kan du haka på redan på onsdag. Varför inte göra det som ett sätt att följa upp det här, och kanske du har någon vän eller någon som är nyfiken på den kristna tron som vill hänga på där. Stefan, tack så jättemycket att du har tagit dig hela vägen hit till Skövde och varit hos oss den här dagen. Tack så mycket. Jätteroligt att få vara här. Härligt. Det kommer också ett samtal med Stefan på min podcast i nästa. Det blir faktiskt mars månads avsnitt, så att det får ni hålla utkik efter. Okej, tack så jättemycket att ni har varit med. Gud välsigne er. Ha en härlig vecka, så ses vi igen nästa söndag.